De vanligaste frågorna vi får, det är nog om bidrag. Och sen kan det vara tips på olika konsulter eller entreprenörer som kan genomföra olika energiåtgärder. Vill de gärna ha tips på. Och dessutom så kanske ofta blir de kontaktade av olika entreprenörer och som vill sälja in produkter. Och då vill de veta, de här produkterna, är det här bra för vår bostadsrättsförening? Då berättar vi vad det finns för bidrag som gäller just för dem. Och sen energikonsulter, alltså vi kan ju inte svara, ta kontakt med den eller den, utan vi hjälper dem att tänka, hur ska man välja en konsult? Och kanske om de ska göra en åtgärd, hänvisa till en annan BRF som har genomfört en liknande åtgärd, så kan de få tips att komma vidare där. Största utmaningarna för bostadsrättsföreningarna, det tycker jag, alltså det kommer man aldrig ifrån, det är kunskapen. Kunskapsbehovet. För att dels så händer mycket på området, men framförallt de som sitter i bostadsrättsföreningens styrelse, de är oftast lekmän. Och de byts ut med jämna mellanrum och då försvinner kunskapen. Bostadsrättsföreningar, de vågar ta beslut, tror jag, när styrelsen är tillräckligt kunnig. Och ofta behöver man ha mer än en som är kunnig, utan det är kanske två eller tre i styrelsen. Och att de kan övertyga de andra styrelsen, och kanske ibland måste man ju ha med hela bostadsrättsföreningen på ett årsmöte. För att underlätta för bostadsrättsföreningar, för att kunna göra energieffektiva beslut, så tänker jag att till exempel mer bidrag. För det är en sporre att staten har fler bidrag. Att till exempel banker och finanssektorn har gröna lån som befrämjar de här besluten.